Zombie apocalypse. Boom. Howdy. Howdy. Yeehaw. Today, people, we'll try some energy drink. And what energy drink we're going to test? We're going to test some Cult Cosmic Raspberry, low sugar. Vitamin B6, B12, and caffeine from Cult Energy Drink. Cosmic Raspberry, yeah, yeah. Make America great again, yeehaw! Ja, precis. Hej, hej. Vi har varit på Aishapal. Jag är lite taggad. Så hittat ett par nya kult jag inte har testat. Detta var alltså Cosmic Raspberry. Alltså röda bär energidrycka. Ni som vet, ni vet. Kan den vara god? Den kan vara god. Annars säger jag inte ordet, utan då säger jag att jag inte tycker den är jättegod. Vad rolig bok, kolla. Kolla det med alla ögonen och sånt. Det var faktiskt en rolig bok. Första klunken ska jag säga direkt. En av de godaste röda bara smakat efter bara en klunk. Ja. Ja då. Freaking hey. Vad är detta? Hur kan det vara så god? Jätte, jättegod. Wow. Cosmic Grass, jag vet att kult är trevliga, men alltså att lyckas här bra med en röda bar, wow. Alltså den slank iväg som lönen idag på Asha Bra. Yeeha! Yeeha! There's nothing like the smell of gunpowder in the moment. Jättegod. Jättegod. En fyra, rakt av, utan diskussion. Bam, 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 bam. Bam, bam, bam. Där var fyra. Herregud, är det en plan. Den får fyra stycken. Mm. Och det är inte så mer att säga. Skotta på videon. Skriv en skottetar. Skotterera. Och sprid skott. Nej, sprid inte skott. Nej, nej, sprid inte skott. Sprid kärlek. Men. Ja, alltså det här. Det här är så. Över. För jag tror inte jag haft någon sån här. Alltså när jag var liten. Jag älskade alla såna här. Jag hade såna här. Och så de här. Med en sån rulle. Där det är en liten typ, man kunde slå med hammar på dem och dra med nycklar på dem och sånt där. En liten rulle med en liten krutladdning varje. Så satte man i rullen så matade den en fram. Så man var tvungen att träffa mitt på. Ja. Man kunde elda hela rullen också. Bam, tack för visat intresse. Sa vi, woohoo!